Nora, ja. Hur smakar den? Berätta för folket. Den smakar som konserverad ananas vätska. Ja. Visst gör den det? Berätta vad vi gjort idag. Ja, vad vi gjort idag. Vi har gjort inte alls mycket. Vi har tagit ut pengar. Vi har åkt lite fyrhjuling innan vi lämnade tillbaka den. Vi har tankat. Vi har köpt vatten. Så har vi suttit i typ 40 minuter för att göra en uträttning. Helt onödigt. Och vad har vi gjort mer? Så det här, hamnat här? Ja, vi hamnade här sen. Vi har checkat in på hotellet. Och efter vi har ätit klart så ska vi simma lite i vattnet. Bada i havet! Det är bra att jag ser kameran.